Tack så mycket. Hörs jag? Bra. Hur många här inne är lärare i matematik eller teknik? Håll händerna uppe. Oj, vad många. Nej, håll händerna uppe, sa jag ju. Om ni tar ner de som inte är lärare i matematik och teknik på högstadiet. Så nu har vi de som är lärare i matematik och teknik. Ja, 10 stycken. Jättebra, tack. Jag har tagit fram några av de här lektionerna som vi har på digitalalektioner.se som handlar om just hur man ska använda, applicera programmering i matematik- och teknikämnet. Och det här har varit en jäkla utmaning för mig att få till. Jag har jobbat med programmering för barn i ganska många år nu. Startade någonting som vi kallar för barnhack på Internetstiftelsen där vi har lärt barn så små som 4-5 år och så stora som 95 höll jag på att säga. Men kanske riktigt så gamla var de väl inte. Men även vuxna har fått lära sig att programmera hos mig. Och då har vi jobbat med Scratch. Ett tag har det ju sett ut så här väldigt mycket när det gäller skolan och programmering. Varför, därför? Och nu har vi kommit till en punkt där vi vet att det är inte längre ett varför, utan det är bara att. Därför att nu står det ju i läroplanen att det här ska in. Så nu kan vi sluta diskutera hur och varför, eller hur ska vi naturligtvis, men vi ska sluta diskutera varför och börja prata om hur vi ska göra det här. Samtidigt då som vi ser att 8 av 10 mattelärare säger själva att de är osäkra på programmering. Och det är inte så konstigt. Många av mattelärarna har ju utbildat sig på en tid när man inte jobbade med programmering. Och har inte fått lära sig programmering. Och jag har pratat med jättemycket lärare i grundskolan och på gymnasiet. Och jag känner verkligen med alla dessa lärare som nu får det här lite i knät uppifrån. Plötsligt kommer en läroplan där det står att de ska utbilda i programmering utan att de har fått någon fortbildning nödvändigtvis i hur man jobbar med programmering. Och det är ju inte så lätt. Så här såg det ut när jag skulle börja lära mig programmering en gång i tiden. Det här är 80-talet. Det här är en kompisdator. Jag fick datakunskap i högstadiet 1989, tror jag. Och då fick vi en sån här, så gå in i datasalen. Och då stod det ett gäng såna här maskiner, fantastiska maskiner. Och så ägnade vi ett år åt att lära oss att log on och log off. Log on, log off, log on, log off. Jo, lite ordbehandling också var det. Och sen fanns det masken som man kunde spela lite också då och då. Det var det vi egentligen ville göra. Men så här såg det ut. Det var ju morgondagens teknologi. Skolan har äntligen fått sin kompis. Ni som är gamla nog, ni kommer ihåg hur det här gick. Det vill säga att om vi gjorde det här 89, varför håller vi på att prata om digitalisering av skolan nu, 30 år senare? Det verkar ju helt vansinnigt. Det här är ju klart nu. Men så var det ju inte. För att de allra flesta ungarna i min klass, de fattade ju ingenting av det här. Jag var ju redan databiten när jag var 16 år gammal, så för mig var det här drömmen att sitta framför datorn på lektionstid. Men det var ju inte så att man lärde sig så mycket. Någonting som jag däremot hade i 8:an, det var maskinskrivning. Och det var ju fruktansvärt användbart. Jag brukar säga att det kanske var den viktigaste klassen jag tog i hela grundskolan, för det använde jag varje dag, hur många timmar som helst. Och nu finns inte det på schemat längre. Så här såg det ut då när man skulle börja lära sig programmera. Det här är från en Spectrum eller en Commodore 64. Nej, från ABC 80 är det. Fantastiskt kul var det. Man skriver ett litet program och så plötsligt får man ut en massa tal på rad. Inte särskilt inspirerande. Inte ens för 80-talets ungar tyckte det här var särskilt kul. Och ni kan ju tänka er hur dagens Fortnite-kids tar emot den här informationen. När jag börjar lära små barn att programmera så frågar jag vad de vill göra för någonting. Ja, de vill göra ett spel. Ja, vad vill du göra för spel då? Ja, kanske någonting som Fortnite. Vi kan väl börja på en lite lägre nivå, brukar jag säga. Men det är ändå där någonstans målbilden är. De är jättesugna på att lära sig programmera, men de vill ju inte lära sig det här. För ärligt talat, man måste ju vara helt galen för att tycka att det här är spännande. Många programmerare är ju helt galna och tycker att det här är jättespännande. Men det är en försvinnande liten del av våra elever som är så här galna. Och om vi istället hoppar fram till 2018, vad ska vi lära eleverna nu då? Jo, då ska vi plötsligt använda en annan teknik. Nej, det ska finnas en video där. Se om den kommer efter den här. För jag började titta på hur vi ska utbilda i programmering och inser att det har inte hänt så mycket på 30 år. Utan man ska fortfarande hålla på exakt samma sätt och lära ut programmering. Här är en informationssida som jag hittade som handlar om objektorienterad JavaScript för nybörjare. Och det finns ju någonting där till höger i koden som påminner ganska mycket om den där långa koden från ABC 80. Det vill säga att det är syntax, det är
engelska ord. Det är en väldigt, väldigt hög tröskel för en 13- eller 14-åring som ska börja med det här. Jag säger inte att det är omöjligt. Tvärtom, jag var i den här åldern när jag började lära mig att programmera. Kanske inte just JavaScript, men liknande språk. Det går alldeles utmärkt. Men är det här någonting som alla kan lära sig? Det tror inte jag. Och är det här någonting som alla våra lärare kan lära ut idag? Det tror jag inte heller. Så utmaningen här blev att hitta någonting som stämmer mot läroplanen och som vi faktiskt kan börja jobba med nu i steg ett. Så om vi börjar med att titta på vad behöver eleverna faktiskt kunna, då måste vi gå till de här skrivningarna i läroplanen. De ser ut så här för teknik och matematik. Och det finns ju några specifika begrepp och ord som återkommer här. Till exempel så pratas det väldigt mycket om algoritmer. Inget konstigt. Algoritmer är jätteviktigt att förstå för att förstå hur programmering fungerar. Det är också viktigt att förstå för att förstå hur digitala samhället fungerar. Det står en del om datorsimuleringar, framförallt teknikämnet. Och så kommer det där magiska ordet programmering ett antal gånger också. Tekniska lösningar som utnyttjar elektronik och hur de kan programmeras. Egna konstruktioner med hjälp av programmering. Men det finns inte så mycket mera hjälp än så här. Och då började jag titta på de material som finns till hur man ska kunna göra det här. Och så såg jag att väldigt många hade börjat titta på Python. Utmärkt programmeringsspråk som jag själv använder. Och så tittade jag lite på vad kan man lära ut i högstadiet. Ja, då blir det ju kanske att använda det som miniräknare och börja skriva. Och ser ni någon likhet mellan det här och det som jag visade från 80-talet? Ja, det är vit text på svart skärm och man får ut lite mattetal. Jag har svårt att tro att Fortnite-ungarna tycker att det här är spännande. De är helt enkelt ljusår för oss när det gäller de här sakerna. Så hur kan vi få dem att tycka att det är roligt och inspirerande och utmanande? Det är ju tre önskningar på en gång. Det går ju inte. Och det är jättesvårt för er stackars lärare och alla andra i skolan som ska ha det här. Så jag har ju hållit i de här barnhacken med ganska mycket mindre barn. Och då har vi jobbat väldigt mycket med Scratch. Scratch, för er som inte känner till det, det är en gratis webbaserad mjukvara som är framtaget av MIT i Boston. De flesta har säkert stött på det vid det här laget. Det finns enormt många fördelar med Scratch. Det är helt gratis. Det funkar från och med nu i januari i alla datorer och webbläsare. Det kräver ingen registrering alls för att börja jobba med. Så det, alla ni som är oroliga för GDPR kan sluta oroa för det. Det är väldigt snabbt att komma igång med. Det har jag märkt efter att jag har hållit kanske 100 såna här barnhack. Det är visuellt och roligt språk. Och det finns en inbyggd hantering av grafik och ljud. Så vi slipper det här vit text på svart botten och räkna matte. Och det finns på svenska och en massa andra språk också för den delen. Så jag började titta på, okej, måste man kunna programmera i ett textbaserat kodspråk för att lära sig programmering och för att lära sig algoritmer, simuleringar? Nej, det måste man inte. Så jag har tagit fram 6 lektioner för matematik och teknik i årskurs 7-9 med lite blandat fokus. En del av dem använder Scratch och en del av dem är mer teoretiska. Och några av lektionerna har dessutom ett kompletteringsmaterial i andra miljöer som jag kommer till om en liten stund. Och jag har försökt göra det utifrån någonting som jag tror att eleverna tycker är roligt. Det vill säga att det här ska vara någonting som de inte bara tycker är svårt eller nyttigt, utan faktiskt lite kul också. Och jag har tagit fram några filmer som visar hur de här lektionerna kan användas. Ska vi se om den här funkar. Några av de första uppgifterna datorer fick lösa när de uppfanns var att göra geometriska uträkningar. Eftersom datorer är så snabba på att räkna är de idag perfekta verktyg för att bearbeta ritningar, 3D-objekt och mycket annat som använder matematiska formler för geometri. Men genom att rita utifrån matematiska formler kan en dator också skapa vackra mönster och konstverk. Varje bild en dator ritar i ett modernt spel är upp... Ja, den avbröts där. Men ni ser några av de här nyckelorden som återkommer. Algoritmer och programmering är jätteviktigt. Och så som filmen eller så som programmet är uppbyggt så handlar det om att man lär sig någonting, såklart. Man får applicera det i hur man faktiskt löser uppgiften. Och så finns det lite godis på slutet. I det här fallet så får man använda Pythagoras sats för att räkna ut hypotenusan på en triangel. Det är något man gör i geometrin på högstadiet till exempel. Och gör det i Scratch med programmering. Och när man har lärt sig att göra det och när man har lärt sig att räkna ut pi och omkretsen och arean på en cirkel med hjälp av programmering. Då får man använda den kunskapen för att skapa geometriska mönster och göra lite datorkonst. Som jag hoppas att barnen ska tycka är kul. Då får vi se kanske en halv film av nästa också då. En helt vanlig korsning i en stad. Varje dag passerar bilar i Sverige mängder av trafikljus och fotgängare väntar på grön gubbe innan de går över.
För länge sedan var trafiken reglerad av människor. Trafikvakter som med flaggor och visselpipa dirigerade trafiken för att förhindra kollisioner. Sedan länge har vakterna bytts ut mot automatiska trafikljus. Och idag är trafikljusen dessutom ofta styrda av Ja. Alla är exakt lika långa, de är väl en minut kanske. Men det, poängen här är att sätta det dels i en historisk kontext. Hur har utvecklingen gått mot att vi har datoriserat våra övergångsställen? Och att sätta det de sen ska lära sig, det vill säga att programmera ett övergångsställe som är uppgiften här, så till att människor inte blir överkörda. Att sätta det i en kontext mot någonting som de känner igen i verkligheten. Och igen då, hitta stöd utifrån de här faktiska skrivningarna i läroplanen. Vi tar en halv film till, tycker jag. En vanlig tärning har 6 sidor och när du kastar den vet du aldrig på förhand vilken sida som ska komma upp. Eller kan du räkna ut det? Om du kastar samma tärning 100 gånger kan du räkna ut hur många ettor eller sexor du borde få upp. Datorer är både bra och dåliga på att slumpa fram tal. Bra för att de kan göra det väldigt snabbt och effektivt. Dåliga för att de faktiskt inte vet vad slump är för något. Datorer är ju tvärtom jättebra på att utföra samma sak om och om igen och ge samma resultat. När vi ber en dator om ett slumptal anropas därför ett särskilt program i datorns inre som simulerar slump. För ett vanligt tärningskast är den här låtsaslumpen god nog. För att räkna ut fördelningen av 100 eller 200 tärningskast krävs en tärning, papper och penna och gott om tid. Eller så låter vi datorn göra det åt oss. Titta på Scratch-projektet. När du sätter igång det kommer datorn att simulera ett... Ja, ni fick se lite i alla fall av koden. Alla de här uppgifterna kommer då med en halvfärdig uppgift, så det finns någonting att sätta igång med. I just det här fallet så finns det färdig kod i Scratch för att börja simulera 100 tärningskast och få ut dem i stapel. Sen får man modifiera koden för att göra 20 tärningskast och se om utfallet skiljer sig. Och sen kan man göra 1000 tärningskast och se om det utfallet skiljer sig. Och sen tänkte jag att man också kan tvinga eleverna att faktiskt kasta tärning 200 gånger så att de ska författa hur bra det är med datorer. Igen då, simuleringar, programmering, algoritmer. Och jag vill återigen då säga att det här är ju fördelen med Scratch. Det krävs ingen installation på någon dator. Det krävs inte ens en speciell dator. Jag har jobbat ganska mycket med att titta på att få in Arduino i högstadiet som jag jättegärna vill. Som är en liten mikrodator som man kan programmera robotar och så med. Jättekul, men väldigt komplicerat. Och med tanke på hur IT-miljön ser ut i svenska skolor, i alla fall många svenska skolor som jag har träffat, så är det något av ett omöjligt arbete att få in installationer och mjukvara och hårdvara på de här datorerna så att det faktiskt funkar i klassrummet. Scratch har den fördelen att det bara är att köra igång. Men om man då tycker att Scratch är så fantastiskt som jag tycker att det är, då kommer någon att säga att ja, det står faktiskt framförallt i diskussionsunderlaget i den här läroplanen att man ska lära sig textbaserad programmering också. Och det står faktiskt i läroplanen programmering i olika programmeringsmiljöer. Så även om Scratch är fantastiskt och enkelt och till för alla så räcker det nog inte. För det finns alltid elever som vill lära sig mer och det finns mattelärare och tekniklärare som vill göra mera. Och då har vi tagit fram ett tilläggsmaterial som inte då jobbar med Python som i det här fallet. Utan som jobbar med JavaScript. Just det, här kommer först en jämförelse mellan Python som många skolor har jobbat med och börjat titta på. Och hur motsvarande kod ser ut i Scratch. Och det, poängen med den här bilden var att visa att syntaxen och det man jobbar med i Scratch är väldigt, väldigt likt riktig programmering. Så man lär sig äkta programmering, man lär sig logik, man lär sig algoritmer, man lär sig loopar, variabler och villkor. Och det är ganska lätt att sen applicera det i textprogrammering om man vill gå vidare. Så det vi har gjort då det är att vi har kompletterat flera av de här lektionerna med övningar där man kan jobba i JavaScript som är ett till webbaserat språk som är jättebra för då kan man köra allting i webbläsaren. Tillsammans med Mikael Tylmad som har skrivit flera läromedel i JavaScript-programmering och som knyter an till de här lektionerna så det är samma eller liknande övningar som man gör. Så man lätt kan gå vidare från att ha börjat jobba med teorin, gjort en implementation i Scratch. Och har man tid eller har man väldigt avancerade elever eller helt enkelt vill jobba mer avancerat, då kan man gå vidare och jobba med textbaserad programmering också för att lära sig. Tack för mig. Tack Måns. Jag har en fråga till dig innan du försvinner. Du vet ju inte det eftersom du inte har läst rapporten ännu. Men jag har ju inte gjort något annat än läst den här skolbarnen och internet. Och en sak som vi ser i den rapporten, för att tisa min egen föreläsning i eftermiddag, det är att programmeringsbarnen upplever att de programmerar mindre i högstadiet. Tror du att
skrivningarna i läroplanen påverkar det. Att de programmerar mindre i högstadiet än mellanstadiet till exempel? Ja, mycket. Alltså, det, vi ser en tydlig ökning av fler barn i mellanstadiet som påstår sig ha lärt sig programmera i skolan. Medan i högstadiet ser vi en tydlig tillbakagång. Eller vi ser ingen tydlig, den är ingen stor, den är inte statistiskt säkert. Men vi ser inte att det går framåt i alla fall. Alltså jag har jobbat med Scratch, många har jobbat med Scratch och vi har fokuserat på att få igång de verkligt unga för att det går väldigt bra och lätt att leka. Det finns Bluebot och Bebot och olika varianter, ni känner säkert till. Och gör ni inte det så finns Hands on Science här nere i utställarytan så ni kan få titta på dem också. Så jag tror att många mellanstadielärare och lågstadielärare har varit jätteduktiga med att liksom få igång det här. Men det är lite svårare skulle jag säga att göra det på ett bra, enkelt och entusiasmerande sätt om man ska göra mer avancerad programmering. Så jag förstår att det är färre som säger att de gör det på högstadiet och det är det vi försöker råda bot på med de här lektionerna. Mm. Och sen de här skrivningarna i läroplanen är ju ganska tydliga. Det finns ju inget sätt att komma runt det. Det här ska ju genomföras. Jo, det var, men vår undersökning är gjord innan läroplansförändringarna är genomförda. Det får man ju också säga. Ja. Men med tanke på att vi har ett år före sett att det har funnits fler barn som sa att de lärde sig programmera på högstadiet och nu är det några procentenheter mindre. Ja, men rimligtvis är det väl 100% då nästa gång vi gör undersökningen. Ja, det ska bli väldigt spännande att se. Jag tror inte det. Men jag tänkte att du kunde ge liksom input på det och du kommer inte vara här i eftermiddag så kan jag inte fråga dig då. Nej, men svårigheten har bestått i när jag har pratat med matte- och tekniklärare som jag då har fokuserat på i högstadiet. Det har ju varit att de ofta själva ställer ganska höga krav på sin egen, på den nivå man vill hålla. Om man tycker att Scratch känns barnsligt och man tycker att det här är för lätt och så vill man direkt ge sig in på kanske att utbilda i svårare programmering. Mm. Och klarar man det och känner sig bekväm med det och hittar en övning som Fortnite Kidsen tycker är rolig och bra, då tycker jag man ska göra det. Men jag har ju samtidigt pratat med massor av lärare som känner att jag har ingen aning om programmering själv. Hur ska jag kunna utbilda i det här? Och då tror jag att det här kan vara en brygga till som förhoppningsvis under några år kan leda fram till att vi kommer igång lite snabbare. Mm. Så du tänker att det är så man ska se det? Man ska se det som en brygga när man är i det här övergångsskedet? Eventuellt. Jag tror att vi kanske har en framtid där väldigt många kommer att programmera. Man kommer inte vara programmerare till yrket, men programmering kommer att vara en del av vårt dagliga liv. Men då tror jag att det kommer vara blockprogrammering liknande det som Scratch. Det kanske inte kommer att se ut och funka exakt som Scratch. Men jag tror inte att vi har en framtid där alla människor ska sitta och koda. Utan tror snarare att får vi smarta prylar, får vi smarta kylskåp så kommer det vara den här typen av komponenter vi ska kombinera. Och då är det viktigt att förstå logiken och algoritmerna och det lär man sig utmärkt i Scratch. Mm. För det tänker jag också att det är det viktiga. Jag tänker, när jag har tittat på dina lektioner så tänker jag att det som jag lär mig och det jag kan använda och applicera det är mina matematikkunskaper. Jag behöver inte bli programmerare på kuppen. Nej, alltså, att vara programmerare är ju att lära sig nya språk hela tiden. Mm. Man har ju oftast några språk som man är väldigt bra på, men är man en duktig programmerare så kan man lära sig ett nytt språk ganska snabbt. Därför att logiken är ganska lik. Om man dessutom har man lärt sig ett så är det ganska snabbt att gå över och börja lära sig ett annat. Och det är det jag försöker få alla att förstå, att det finns ingen idé att fokusera på att lära ut ett specifikt språk som kanske är hett idag och tycka att nu har vi lärt alla barn att programmera i Python 2.7. Därför att det är inte säkert att det är ganska säkert att det inte är det som de kommer att behöva om 20 år. Nej. Precis som det inte var kunskapen i att logga on och logga off på kompis som jag behöver nu 30 år senare. Nej, fast du använder ändå de kunskapen och den erfarenheten tänker jag hela tiden när du programmerar. Där fick du mig. Ja, tack. Tack. Det roliga, jag är utbildad statsvetare. Och då när man tittade på statsvetenskap och hur vi implementerar vårt statsskick och vår förvaltning så brukade man alltid skoja, det var en sägning. Det var så här, ja, det är finnarna, de tittar på oss, men de låter oss genomgå alla barnsjukdomar först. Så det tar ungefär 10 år för dem att implementera samma sak som vi har i Sverige. Det är bara det att de är mycket mer effektiva för de behöver inte göra alla problem och fel som vi har gjort. Det finns dock, det är ju inte riktigt så längre. Jag tror ju inte att den finska statsförvaltningen bara tittar på Sverige. Men jag tänker att i det här fallet så var ju den finska skolan före den svenska med att implementera skrivningar kring vikten av att lära sig programmering och förståelse kring hur en dator fungerar och hur man styr en dator.
Och därför så bjöd jag in Linda Manila för att hon skulle kunna ge perspektiv på vad har egentligen barnen då lärt sig nu när de har fått lära sig programmera i skolan. Och jag tänker att de har inte bara börjat före oss utan de kanske också har kommit igång med att utvärdera och dra slutsatser och kanske har sett lite barnsjukdomar och så som ni eller vi kan utnyttja och slippa att göra. Varsågod Linda, scenen är din.